Hej och välkommen till Playa Flamenca där jag befinner mig idag. Här ska jag visa er en friliggande villa med gott om plats. Och huset som är hela 140 kvadratmeter boyta i två plan och består av inte mindre än 6 rum, varav 4 sovrum och 2 badrum. Välkommen in så kikar vi. Och direkt innanför entrén på nedervåningen här så kommer vi in i ett trevligt sällskapsrum. Och här finns också köksutrustning nära till hands för grillen ute vid poolen. Och vidare nere i hallen sen så har vi 2 stycken stora sovrum och en stor toalett med dusch. Här finns också ett stort förråd här med gott om plats för förvaring. Och när vi kommer upp på övre plan så välkomnas vi av ett stort rymligt vardagsrum med kök och öppen planlösning. Och här bakom mig så har vi ytterligare 2 sovrum med toalett och dusch. Här utanför vardagsrummet så har vi också en liten trevlig balkong med härlig kvällssol. Och vill man ha mera sol hela dagen så då är det den privata takterrassen som gäller. Här finns det utrymme för både matgrupp och en soffgrupp eller solsängar om så önskas. Och här uppe på takterrassen finns det också gott om förvaring. 2 stycken fina stora förråd. För bland annat tvättmaskin. Och när resten av familjen har bokat tv-soffan där nere för Let's Dance och du absolut inte vill missa Leksand vinna ishockey så finns lösningen på det med. Ja, det var väl en trevlig bostad. Och har ni några mera frågor eller funderingar kring den här nu så tveka inte att kontakta mig. Välkommen hem!